André Abrams será que vale que vale fraude? Springa, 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 springa. Jag vet inte vilket som är värst, titta i spelet eller titta på min egen stream. Aj, aj! There was no one here! Här ligger saker. Vad rätt jag blev! To squeeze move through towards the gap. Ski! Jag vill inte titta. Squeeze, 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 squeeze. Efter den fort, efter den fort. Day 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 day. Ooh. Jag ska ta flera veckor och spela igenom. Bästa gå den här vägen och kollar. Oh. One, two, three. Oh. Vad rädd jag blev. Spring, spring, spring. Inte, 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 kommer det. Da. Ah. Ta, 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 ta. Nej, nej, nej! Element. Nej, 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 nej! Ta bort kameran, jäveln! Vad fan håller du på med? Vilken jävla idiot! Nej, jag åker pallant det där. Nej, det går inte. Jag håller på att dö för fan.